vi just nu vinna in till prisutdelning om inget förändras. Vi har 4 ryttare kvar. Det är Johanna Wiman. Hon har hållit Felixas 2 till 26,67. Vi har Emil Järmelin på andra plats. Vi har Anette Holmberg Ro på tredje plats. På fjärde plats Matilda Borén. På femte plats Ann Iving. På sjätte plats Matilda Jansson. Det är de 6 svenska just nu, men vi har som sagt 6 kvar.